morgon alla glada och välkomna till kökets middag. Idag tänkte jag slänga ihop en riktigt somrig härlig rätt fast med en vintrig råvarukorg. Hur låter det? En fräsch härlig svartkålssallad med lite rostad svartkål i, en vit bönkräm med lite fänkålstouch och massa brynt lök. Det här är en rätt man blir både mätt på, den är snabblagad, men den är också en väldigt, väldigt flört med sommaren. Vi skär löken lite grovt så här så det fortfarande blir textur kvar efter den är tillagad. Vi ska faktiskt göra så att det blir tvåstegsraket. För att man ska kunna karamellisera löken jämnt så vill man först att den blir nästan lite kokt eller bakad. Så vi kommer att svetta den under lock för att få den till att bli riktigt mjuk snabbt innan vi börjar höja temperaturen och bryna. Förkokta, underbara vita bönor ska bli en ljummen eller egentligen varm vit bönkräm med lite aromatiska toner utav fänkål. Det är det här som ger kropp åt rätten. Täthet blir dessutom en proteinkälla, så oerhört viktig för att den här rätten ska bli riktigt, riktigt god. Svartkål, denna underbara bladkål som är ganska hyggligt nära släkting till våran grönkål. Jag skulle vilja säga att den här går lite mer åt salladshållet. Alltså den är lite snällare i texturen, lite mjällare. Väldigt god att äta rå. Det är ju i och för sig grönkål också. Den här är ännu lite elegantare. Har en ganska kraftfull nerv som krävs att skära ner helt enkelt. Den kan bli lite tuggig annars. Så därför så plockar man loss bladverket kan man väl säga från nerven. Men inte för att nerven inte är god utan för att man ska kunna frigöra den. Ungefär som ett gräslöksstrå som man sen kan skära ner den. Den här kommer få rostas. Hälften av det här ska rostas i ugn väldigt snabbt bara. Lite masserat med olja och salt. Andra halvan ska ner här och bli sallad. Och så sätter vi ihop de här två. Det bästa av två världar. Jag skulle säga att den här rätten den definierar precis allt med vardagsmatlagning. Tre komponenter. Få moment. Ganska kort tid. Och oerhört mycket smak. Det behöver inte vara mer komplicerat än så här. Då är nästan rätten komplett. Karamelliserad, nötig, härlig lök tillsammans med den här härliga aromatiska sammetslena krämen, rostad kål och frisk, härlig sallad. Det vi saknar, det är det här liksom knäckiga, frasiga, härliga grejen som till exempel gurka eller äpple tillför till den här rätten. Något som är helt otillagat, som inte är rört överhuvudtaget. Det är hela kronan på verket. En snabblagad, härlig, växtbaserad rätt med vinterns skafferi med lite somrig touch. Jag tror att de flesta, även om man inte är helt övertygad växtälskare, skulle gilla den här typen av rätt. Receptet hittar ni på köket.se och vi ses igen.